I samma debatt pratade statsministern om vikten av prioriteringar. Den andra lärdomen är att prioritera. I svåra tider måste man kunna göra det allra viktigaste och vänta med annat. Men hur är det egentligen med statsministerns prioriteringar? I veckan bjöd Aktuellt in honom för att debattera skjutningarna som lamslagit landet. Statsministern tackade nej. Han höll istället bjudning på Sagerska palatset. Kanske får Aktuellt satsa på snittar och bubbel om de ska kunna locka statsministern till studion.